Jag kommer ändå att slå. Fatta vad jag säger! Backa! Fatta, men du ska fatta också! Jag hör vad du säger! Stanna nu! Han har varit med samma flagga förra gången. Det är ingen som har sagt någonting. Vad kommer du att göra nu? Oh my God.
Han har gjort, han måste vara så att han är emot Israel om ni vill ta honom. Demonstrationen är emot Israel. Alltså, seriöst. Han har inte gjort så. Hallå! Lägg er framför bilarna! Lägg er framför bilarna! Lägg er framför bilarna! Kom! Vi hade det ihop.